välkomna hit till Gustav Adolfsskolan som vi har lånat idag för att presentera 2010 års budget för Norrköpings kommun. Det är naturligtvis en speciell budget för att vi i speciella tider, ekonomiskt är det naturligtvis väldigt kärvt. Vi har en ekonomisk kris som vi alla märker av. Det börjar ju diskuteras fram och tillbaka. Har kurvorna vänt? Börjar företagen gå bättre? Det kommer många sådana signaler. Jag får det från många Norrköpingsföretagare. De upplever att det går enklare nu. Att det har hänt någonting. Men jag tror att det är viktigt att då komma ihåg att för vanliga människor är det då man kanske märker av krisen. Det är då arbetslösheten slår igenom. Det är då man inte har ett jobb att gå till. Det är då den osäkerheten man springer sig i familjen. Och det tror jag verkligen att vi kommer att leva med i ett par år framöver nu. Och då tror jag att det är viktigt att det finns en trygghet i den kommunala ekonomin. Att de grundläggande verksamheter som vi sysslar med, att de har arbetsro, att de har lugn och ro, att de kan utveckla sig. Det är den tryggheten som jag tror samhället behöver i det läget. Det ekonomiska läget då för Norrköpings kommun, det är så att vi idag ser att kommunens verksamheter börjar återhämta sig väldigt bra. Den tilläggsbudget som vi tog har gett väldigt stor effekt. Det är så att i dagsläget så har socialnämnden och arbetsmarknads- och vuxenutbildningen, de som kanske har det tuffaste uppdraget, de har halverat sina underskott. Allting tyder på att man kommer att göra ett väldigt bra resultat i år. Vård- och omsorgsnämnden, som det har varit mycket diskussion om, de har verkligen lagt ner ett otroligt jobb. Allting pekar på att man gör ett positivt resultat i år. Och det är naturligtvis något som är oerhört viktigt för oss att ha med oss i det här budgetarbetet. Och jag tänkte visa på den resultatutveckling som det ser ut idag, som vi har haft de sista 10 åren. Om vi tittar här, resultat mot balanskrav, så ser vi att vi i dagsläget har gjort ett positivt resultat. De sista siffrorna för 2009 är en prognos på över 0,5 miljard kronor. Det är så det har sett ut de sista 10 åren i Norrköpings kommun. Så det betyder att vi idag har drygt 250 miljoner i den här konjunkturfonden på någonting som att det skulle kunna inträffa. Alltså 250 miljoner finns det i Norrköpings kommun. Och ta nästa bild. Och så här ser, om vi tittar på det här bokslutet som fanns 2008, så hade kommunen tillgångar på 12,3 miljarder. Och sen har man naturligtvis skulder och pensionsförpliktelser mot de anställda. Men kommunens nettotillgång i dagsläget är 2,9 miljarder. Och det är koncernen som har lånen. Kommunen har inga egna lån. Utan vi har en finansiell nettotillgång på 0,5 miljard kronor. Så ser den ekonomiska grunden ut. Och att hålla reda på pengarna och ta ansvar för det här, det är naturligtvis det som är grunden för att vi idag kan presentera en budget som vågar blicka framåt och kan ta tillvara på den trygghet som människor behöver känna i de här orostiderna. Och den då, budget som vi har för 2010, den innehåller 3 stycken paket. Den innehåller ett välfärdspaket, den innehåller ett klimatpaket och den innehåller ett ungdomspaket. Jag ska bara säga då att för det här för den totala budgeten så innebär det att det blir ingen skatteförändring 2010, skatten ligger fast. Och det kommer inte heller att bli några uppsägningar. Jag tror att det är oerhört viktigt i det här läget att inga varsel läggs i Norrköpings kommun, att man känner den tryggheten. De här 3 paketen ska inte jag presentera, utan vi ska börja med välfärdspaketet. Då ska jag lämna ordet till Kerstin Hillebrand som ska börja med. Ja, Kerstin Hillebrand och omsorg. Vi fick ju en hel del neddragningar i samband med tillväxtbudgeten inom vår omsorg. Och det vi ser nu är att vi kan återställa väldigt mycket av det. Och nu kan vi säga, och verkligen mena det, fler händer i vården. Att vi återställer bemanningsnivån och framförallt på våra äldreboenden, men även en del från handikappboendena. Och det känns väldigt bra, alltså att vi kan återställa kvaliteten i det och också trygga sysselsättningen för flera av de som nu finns i våran vikariepool. Sen så kan vi också möta de ytterligare behov som vi ser. Alltså både att vi får fler som behöver bo på äldreboende, vi öppnar Söderport och anställer folk där, undersökerskor och chefer. Och vi kan också möta de kraftiga behoven som finns när det gäller rehabiliteringsstöd, när det gäller LSS-boende och LAS, alltså personlig assistent. Och sen kan vi också göra en ordentlig satsning på kompetensutveckling för våra anställda. Vi ser nya utmaningar eftersom det sker ständigt ny utveckling inom vårt område.
Vi ser att det finns andra behov hos våra brukare som vi nu ska möta med en utvecklad kompetensutveckling. Och vi ser att vi då kan öka kompetensen hos våra medarbetare generellt. Och det betyder naturligtvis att våra brukare får en bättre kvalitet oavsett var de möter vår personal. Vi kan också satsa på med en ökad kompetens också en hög status. Så både att man kan önska sysselsättningsgrad och att man kan få en utökad kompetens. Jättebra för våra medarbetare. Och sen så ser vi också att vi ökar möjligheterna till rekrytering. Vi vet att det är stora ökningar på gång inom vår verksamhet. Och detta säkrar förmodligen rekryteringsmöjligheterna. Det är vad jag vill säga. Vår rödgröna satsning inom vår omsorg.